Testing, testing, testing. 1, 2, 1, 2. Tick, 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 tick. Thank you.
hjärtligt välkomna till ICA Riksen Arena för denna uppvisningsmatch. Och jag tycker vi ska ge en stor applåd för St. Vital Victorias. Kommer det att hela vägen från kallarna som kommer att spela på. Fantastiskt! Och nu ska jag försöka, med betoning på försöka, dra deras svagerska. Number 12, Adrian Clearwater. Number 86, Carson Hartnett. Number 83, Chase Jinson. Number 2, Ethan Laonga. Number 3, Aston McCullum. Number 14, Jeetlan Mielke. Number 13, Ethan Middleton. Number 91, Jackson Meritie. Number 11, Caleb Nichol. Number 54, Connor Nolt. Number 55, Owen Nolt. Number 22, Cole Fitcher. Number 17, Jackson Rumble. Number 9, Paxton Sobkar. Number 44, Bruce Sexsmith. Number 19, Lincoln Texiera. Last but definitely not least, number 13, Brandon Wells. From Gold. Och Tullinge ställer upp med följande lagställning. Nummer 1, Caspian Johansson. Nummer 3, Theodor Bergström. Nummer 4, Elias Stridsberg. Nummer 5, Milo Bidell. Nummer 6, Kevin Sonnen. Nummer 7, Gustav Schmidt. Nummer 8, William Brosin. Nummer 9, Nils Askengren. Nummer 10, Lina Sundberg. Nummer 11, Rasmus Kenlöf. Nummer 12, Emil Eriksson. Nummer 13, Fabian Moberg. Nummer 14, Sixten Norrbo Ask. Nummer 15, Andreas Gårdenberg. Nummer 16, Buster Pers. Nummer 17, Milan Boskurt. Nummer 18, Oskar Valenius. Nummer 19, William Bruvik. Nummer 21, Oliver Kemne. Nummer 22, Arvid Bolgas. Nummer 23, Adrian Sembolt. Nummer 24, Viggo Kristiansson. Nummer 25, Viktor Lichtsiegel. Nummer 26, Tintin Sandelius. Nummer 30, Viktor Lundén. Och sist men inte minst, nummer 35, Kasper Wahlenberg. Sådär, vi ska även... Och vi har ett tillägg i Tullinges sponsor, Adam Skott, nummer 27 också, en applåd. Ja, nu ska den kanadenska nationalsången framföras av en stor applåd för Marte Solheim.
Du gamla du fria du fjällhöga nord, du tysta du glädjerika sköna, jag hälsar dig vänaste land upp på jord, din sol, din himmel, dina ängel gröna. Ja, jag vill leva, jag vill dö i Norden. Ja, jag vill leva, jag vill dö i Norden. Hejsan och välkomna allihopa. Jag är ordförande för valutskottet här i kommunen och representerar kommunen här idag. Jag är glad över att se er allihopa och ser fram emot matchen idag. Vi tycker det är så viktigt med alla ideell kraft som finns bakom allt det här som görs. Och det är så viktigt med kultur och idrott här idag. Kanske pratar för mycket. Jag tänkte säga några ord på engelska också så att våra engelsktalande förstår vad jag säger. Men välkomna! Yes, so I would like to just say some greetings. Welcome to Botkyrka. We're very delighted to have you here today. As the chairman of the Social Welfare for the Children's Subcommittee here in the municipality, I welcome you with extra pleasure. Tonight's hockey game. Please remember, it shouldn't be just about winning, although, obviously, we would like to win. It's about the values of our children, learned through sports, teamwork, discipline, and perseverance. So let's enjoy today's game, and to our Canadian friends, I just want to extend my extra sort of appreciation that you're here, and hope your time here in Botkyrka will be memorable, both here on the ice and off the ice. So, please, let's have fun and enjoy today's game. Ja, nu ska två otroligt duktiga juniorer... Ja, det är vuxna först, ja. Jag kan fixa det.
Ja, nu ska vi ha två otroligt talangfulla juniorer och det är Lova Stridsberg och Thelma Westerberg som ska lägga varsin straff. Kan vi få en applåd för er framtid? Inte kanske det viktigaste ikväll, men ack så viktigt. Våra domare, och det är Malin, Robby och Mattias, får de en stor applåd. Okay.
Yep. Also, okay.
9.44 in i första perioden tar Tullinge ledningen med 1-0 mål av nummer 11 Rasmus Kjellöv. Assisterad av nummer 16 Buster Cash. Ledning till 2-0 och nummer 8, William Brosin. Assisterad av nummer 16, Buster Pers och nummer 19, William Brud.
mål för att Tullinge leder till 3-0 mål av nummer 16 Buster Tax. Assisterar av nummer 12 Emil Eriksson och nummer 13 Fabian Bolden. Offside. Thank you.
Offside. Okay.
Ja, det var första perioden slut. Vi har en liten kort paus här nu. Skotten i första perioden är då 16 till Tullinge och 9 till Sankt-Marie-Tullinges. Om ni är snabba så kommer ni hinna in till vårt underbara kafé. Nyfiken på vår stor gäst. Så kan ni lyssna och vänta på er. Och så servera en fantastisk god färger. Vi tar lite musik när vi ser. Vi vill även hylla våra sponsorer, kvällens sponsorer här. Då har vi då Spendrups, Redbull, Gränna, Folkrovis, Kockeby, Gilden i tråden och Andorra, Pizzeria. Va? Jo, ja, jag har det. Jag försöker. Ja. Jag vill säga tack till våra sponsors tonight. Vi har Spendrups, Redbull, Gränna, Folkrovis, Kockeby, Gilden i tråden, Andorra, Pizzeria. Thank you.
down. Thank you.
godis. Thank you.
Thank you.
1956, regisserar St. Vital Victoria med mål om nummer 44, 760, regisserar av nummer 43, Colin Lowe. Skotten i andra perioden är 8 på Tullinge, 9 på Vital, och totalt har vi då 24 Tullinge och 18 på Vital. Kvällens publiksiffra är otroligt bra. 310 personer kan vara publikrekordare på arenan. Vi ska dela ut även pris för matchens drivare båda lång, och det ska bli fotografer. And player of the game tonight from St. Vital Victorias, we have number 55, Owen Knowles. And for Tullinge, we have number 60, Buster Bass.
to say thanks to everybody who's attending this exhibition game, and big thanks to the sponsors once again, Spendrups, Red Bull, Grena, Portugis, Hockey, Gyllenekoden, och Kondor, Pizzeria. Jag tänkte vi ska ge en stor applåd också till våran domartrio här och få samma uppskattning och se vanlig med dem till Mattias. En applåd! Blicken till öppningen där ismaskinen står, där står även Niklas Hallberg. Och Niklas Hallberg är en Tullinge mest utvisade spelare i notiserna i A-laget. Kan vi få något på från Niklas Hallberg? Dear audience, let's give it up for the players on the ice.
pekar på honom. Räkna! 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 Back at home. Come, yeah. So what do you think of the game? Disappointing. But it's you know what? As much as you come here to play hockey, it's the kids getting together, and it's to see the bond that they formed just from even a week in Canada, a week in Sweden, it's pretty special. So that's honestly that's what it's about. Would have liked a better result, but yeah. Well, it started quite even the game. This week took over. Yeah. But you never gave up. Nope. You were just sitting there, and then the finals did a goal at the end. Yeah, I told them we're not getting shut out. You don't come all the way so you get shut out. So you know what? That's been their attitude though. They never give up. So it doesn't matter if it's a 5-0 game or 1-0 game. They're always going to work hard. Okay. Yeah. What are your thoughts about the tournament tomorrow? I'm excited. I think they got a taste of you know the different type of hockey you got to play out here. Yeah. Hopefully. Better than today. Yeah. Well, thank you. Thank you, Johan. Happy to have you here. I'm happy to be here. You guys are awesome. You guys are gracious hosts. Thank you. Oh, let's see. Let's take this move. I think I'm going to do a cool one.
5 feet back at home. So what do you think about the game, Niklas? This is, I mean, you've been there 7 years ago, and now they're back here in Sweden playing here. Well, they, we know how they play, and they know how I play, so it's been, we've seen a, we call it a different, they've been, something happened when we were over there and they come back, so yeah. I think they've been, we call it, been, a little better. Yeah, okay. Yeah. Yeah, well, like you were saying, Greg, the game started quite even, and then the Swedes took over a bit, and yeah. They like never gave up. They just kept, no, they keep pushing all the time, and when you're under 5-6 goals, one thing you want to do then is to score a goal, and they did. Yeah. That's so good. Yep. Yeah. Okay. Yeah. Thank you very much. Thank you.